För att se skillnad på de små valen du gör måste du titta riktigt, riktigt nära. Jag tycker vi borde tänka på alla naturens varelser, oavsett om de lever i vatten, på land eller i radhus. Därför är Grummes produkter miljömärkta med bra miljöval eller Svanen. Så tack för att du gör ett val. Grummes nya rengöringssprayer för effektiv städning, veganska och miljöanpassade.